Jag kan säga att det där är lite dagens sorgdomhet när det gäller det här förslaget. Det enda vi har sagt är att, att när man tittar på andra länder, det är väl det vi tycker, vi vill tillsätta en arbetsgrupp som ofta vår partistämma ska få arbeta med de här frågorna nu för att komma fram till en ny genomtänkt egen position när det gäller public service. Det enda vi har sagt då är att när det gäller just finansieringen, att vår utgångspunkt är att public service ska fortsätta finansieras med skattemedel. Sannolikt på en lägre nivå än idag om man gör ett mer tydligt avgränsat uppdrag, men ändå skatten som är utgångspunkten. Så när man kollar på bra public service i andra länder så finns det olika lösningar. Det finns de som har vissa betaltjänster, någon har liksom, en återhållsam reklampolicy. Vi uttrycker ingen preferens i den delen. Och jag håller med om att oberoendefrågan, den är relevant när det gäller just public service. Utan det enda vi har sagt är att om vi ska ett seriöst arbete efter vår partistämma så ska man få vända på varje sten. Det finns internationella exempel som man ska titta på, varken mer eller mindre än så. Mm. När det gäller andra partier då, SD har ju till exempel nyligen uttryckt åsikter om public service. Jim Åkesson har till exempel kallat P3 för en skitkanal som borde läggas ner. Hur upplever du att ni har stöd hos andra partier att reformera public service? Det återstår väl att se. Vi tycker nu först och främst att Moderaterna är ett stort seriöst parti som arbetar långsiktigt med komplicerade politiska frågor. Vi ser att det nu till att börja med är rimligt att ta sikte på 2026 när nästa sändningstillståndsperiod startar för public service. Så då handlar frågan om hur man på ett seriöst sätt ska kunna arbeta de här frågorna framåt. Jag tror att det finns ett starkt stöd för att vi inte ska ha någon statskontrollerad journalistik. Alltså att värna oberoendet för public service. Där finns det, alltså journalistiskt, publicistiskt, där finns det ett otroligt starkt stöd. Och man kan göra varje försök att utmana eller undergräva det. Det tror jag är dömt att misslyckas på goda grunder. Där är Moderaterna väldigt tydliga.